på begäran en ny film där jag hann få med lite av signalerna och bomfällningen. Och där går den upp. Klockan är ungefär 4:45, 5:30 någonting, måndag eftermiddag. Ja, det är faktiskt en ganska häftig syn, även 55:e gången. Nej, det är kanske 15:e gången. Ja. Västra Kanalgatan heter den. Så brukar det som sagt ta någon minut nu innan böten kommer. Kan ta och kolla om den möjligtvis kommer inifrån Mälarhållet. Då ser man dem ganska imposant här nere vid, ja, ska se. Byter hand lite här. Där ser ni, där har man alltså själva kanalen sen. Ett ögonblick. Ja, då är det. Ja, nu går vi på där. Jo. Ja, så. Och här går jag just med bara överkropp och måste väl se jättefånig ut för folk som eventuellt tittar hitåt. Ser vi, ja, folk tittar bortåt. Men det är här att det kommer något då. Stora grejer, de kan nästan synas över taket på huset mitt emot. Om det är så. Man ser faktiskt lite. Nej, det är nog månen. Och det låter som något. Inte fort det går. Ja. Det var de som lurade mig. Det var ju utifrån havshållet. Här kommer något. Ja. Här är en riktigt stor rackare.
statliga stora saker. Vi går över till andra sidan här och lite pronto. Vi kan försöka följa den med oss. Smeraldo. Jädra grejer, vet du. Norsk. Smeraldo från Norge. Ja, så går det till som i... Så går det till i Södertälje, som sagt. Och det är ju en bro vid motorvägen och en liten slussbro vid mittemellan. Jag tror inte de är olika långa som jag teoretiserade över första gången jag filmade. Däremot så är det en bortre som släpps ner ovanpå. Det är väl så de hänger ihop. Klicket i klick. Första gången jag skulle ge mig iväg från stan och lyckades tajma in en buss bort mot Östertälje, det var det en som skulle gå den här vägen. Och då kom den ju lagom till påfarten, som man nästan kan se, man kan ana att en del bilar längst bort kommer från den. Och så var det ju broöppning exakt just då. Sen upptäckte jag dessutom att jag hade glömt nycklarna hem till Tullinge. Och som ju var poängen att jag skulle ha hämtat lite prylar i förrådet. Så från Östertälje var det bara att åka hemåt igen. Då tog jag en annan buss som åkte just vid den lilla slussbron. När man passerar vid Sydpolen för övrigt. Och då var det ju en broöppning där också. Däremot de gånger jag har gått över bron bort till Veda köpcenter för att handla på Willys där, så har det inte varit någon broöppning när jag har kommit för att gå över åt vare sig något håll någon av gångerna. Ja, signing off.